Jägare. Jag är på väg. Jägare. Befäl, jag ska skjuta. Hallå? Jag är på väg. Jag är på väg. Befäl, ska ske. Jag är på väg. Snickare. Ers majestät, novell ska ske. Ja, novell. Hallå, snickare. Ska ske. Snickare. Snickare. Skogshuggare. Ja, jägare. Hallå? Befäl? Ja, nu ska ske! Ja! Ja, jägare! Hallå! Skogshuggare! Befäl? Ja! Hallå? Snickare? Jägare? Befäl? Det ska ske! Jag ska... Ja! Nu ska ske! Ja! Nåväl! Ers majestät! Ska ske! Novell ska ske! Ja? Snickare! Skogshuggare! Ja! Befäl? Ja, snickare, skogshuggare. Ja, jag är på väg. Ja. Jägare, skogshuggare. Hallå, ska ske, skogshuggare. Befäl? Hallå? Ja, jägare. Jägare. Hallå? Snickare. Skogshuggare. Redo! Novell! Ja, han novell! Ja, ska ske. Jägare. Befäl. Snickare. Skogshuggare. Ers majestät. Det ska ske. Redo. Befäl. Jägare. Ja. Snickare. Skogshuggare. Befäl. Nu ska ske! Ja! Novell! Ja! Nu ska ske! Ja! Novell! Novell! Hör kungen! Hallå! Snickare! Snickare! Ers majestät! Ja! Anfall! Novell ska ske! Ja! Yes. Ska ske! Ja! Ja! Novell! Ska
Nåväl! Hallå, jägare. Ja, befjägare. Befäl? Snickar, skogshuggare. Ja. Snickare. Det ska ske. Nåväl, ja, nåväl. Befäl, snickare. Snickare. Hallå? Hugg, snickare. Befäl, snickare. Snickare. Ja, snickare. Skogshuggare. Snickare, snickare. Ska ske. Snickare. Ja. Snickare, skogshuggare. Befäl, snickare. Ja, snickare. Snickare. Ja, snickare. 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 Hallå. Ska ske. Jag är på skogshuggare. Befäl? Hallå, ja. Skogshuggare. Hallå? Snickare. Snickare. Gruvarbetare. Befäl? Skogs. Jag är på väg. Gruvarbetare. Befäl? Gruvarbetare. Ja. Ska gruvarbetare. Ers Majestät, nu ska ske. Ja! Befäl? Nåväl! Ers Majestät? Ja, ja, ska ske. Jägare. Befäl? Jägare. Skogshuggare. Jägare. Hallå? Jägare. Redo! Ska ske! Hallå? Jägare. Hallå? Befäl? Snickare? Gruvarbetare? Ja! Jägare! Jägare! Ja! Befäl? Ja! Jägare! Hallå? Jägare! Skogshuggare. Befäl? Skogshuggare. Ja. Hallå, jag är skogshuggare. Yes. Befäl, nu ska ske. Nu ska ske.
Gruvarbetare. Det ska ske. Jägare. Jägare. Ska. Jag är jägare. Befäl. Jägare. Ja. Hallå. Jägare. His Majestät. Ja. Jägare. Hallå, befäl? Ja, jägare. Befäl? Hallå, jägare, jägare. Befäl, jägare, jägare. Befäl ska ske. Ja, befäl, jägare. Ja, jägare, jägare. Hallå, ska jag är på väg. Ja, jägare. Befäl? Jag är på väg. Jägare. Ja. Hallå, jägare. Befäl? Ja. Hallå, jägare. Befäl? Jägare. Vad ska ske? Redo. Befäl? Ja! Ja. Befäl? Jägare. Hallå? Befäl? Jägare. Ja, jägare. Ers Majestät. Ska ske. Hallå? Ja, ska ske. Ja. Gruvarbetare. Hallå? Ja, jägare. Ja. Hallå? Jägare. Ja. Ska ske. His Majestät. Ska ske. Nåväl. Ja. Ska ske.
ja. Jägare. Hallå, jägare. Ja. Hallå, jägare. Befäl? Ska jägare. Hallå, befäl? Jägare. Ja, jägare. Ja, hallå, jägare. Jägare, jag ska jägare. Ja, jag ska jägare. Hallå. Gruvarbetare. Befäl. Jag är snickare. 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 Ska ske. Jag är på väg. Ja. Ja. Hallå. Hallå. Snickare. Jag är på väg. Jägare. Ja, jag ska ske. Jägare. Hallå. Jag ska ske. Ja. Snickare. Jag ska ske. Jag är på väg. Hallå, jag är på ska ske. Ja, jag är på väg. Gruvarbetare. Hallå. Ja. Hallå. Snickare. Ja. Gruvarbetare. Befäl? Gruvarbetare. Ja. Hallå, ska ske. Snickare. Gruvarbetare. Ja. Snickare. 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 Befäl. Snickare. Jag är på väg. Snickare. Jag är på väg. Jag ska ske. Jag är på väg. Jag är på väg. Snickare.
Snickare. Ja, gruvarbetare. Befäl. Gruvarbetare. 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 Ja. Hallå, befäl. Gruvarbetare. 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 Ska ske. Befäl? Gruvarbetare. His majestät ska ske. Ja, nu vet han ska ske. Befäl? Ja. Yes. Hallå? Gruvarbetare. Ja! Snickare, snickare. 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 Snickare.
snickare. Jag är på väg. Befäl? Snickare. Snickare. Snickare, snickare. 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 Snickare, snickare. Snickare, snickare. Snickare. Snickare, snickare. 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 Snickare, snickare, snickare. Snickare. Yes. Snickare, snickare, snickare. Snickare, snickare, snickare. Befäl? Snickare, snickare. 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 Hallå. Snickare. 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 Yes. Befäl? Snickare. Gruvarbetare. Ja! Snickare. Snickare. Gruvarbetare. Hallå. Snickare. Gruvarbetare.
Are you ready? Yes. No. No. Ja. Snickare, gruvarbetare. Ja. Snickare, gruvarbetare. Adu Sadi. Yes. Ali. Mia. Befäl? Ska ja. Redo, Ers Majestät, ska ske. Ja. Befäl, redo, Ers Majestät, marsch ska ske. Redo. Ers redo, ja, marsch. Befäl, ja, ska ske. Ha, ja. Redo. Ers Majestät. Redo. Ja, ska ske. Ers marsch, ja, marsch. Ali, Mia. Redo. Ska ske. Ha, Mia. Befäl, marsch, ska ske. Asse, ais, adu, sadi. Redo, ja, marsch. Befäl, nu ska, nu vä, han, ja. Nu vä. Is, hör, han, ja. Thank you.
befäl? Redo, Ers Majestät. Redo. Ja, redo. Ska redo. Redo för eldgivning. Ska ja. Ers Majestät. Framåt! Befäl? Ja. Framåt! Vad ska jag sikta? Red, jag ska ske, majestät. Red, ja! Vad ska jag sikta, majestät? Red, jag ska, ja! Redo först, ja! Ers majestät! Redo, jag ska ske! Asehi, Ali, Adu, Sadi, Ali, Ha, Mia! Ali, Ali, Mia, Usakaga, Aisu, Adu, Sadi. Var ska jag sikta? Risk, ja! Risk, risk, ja! Redo för eldgivning. Ers Majestät? Ers Majestät, redo. Var ska jag sikta? Redo, ska ske. Novell! Ja! LOL! I am ROTFL! Nu ska ske! Ja! Nu ska ske! Befäl? Ja, jag är på väg. Befäl? Fraskarse! Hallå? Hallå, jag ska ske. Befäl? Ja. Ja, ska ske. Hallå? Snickare. Snickare. Ska ske. Ja, vad ska ske?
på ja. Vad ska jag sikta? Jag ska ske. Thank you.
Redo? Ja, anfall!
Vars